Tjenare grabbar! Idag ska vi testa nötter. Inte de som man har innanför kalsongerna. Vi ska testa andra saker. Vanliga nötter. Och de kommer alltså från den här påsen från Kinesien. Den heter japanisk mix. Japanisk mix. Och det är nötter. Vi ska också testa dem här. Jag har aldrig ätit dem. Kevin säger att de är jättegod. Och då ska jag alltså testa dem. Men nu kör vi. Vi terrarbitar den här först. Den ser ut som... Nu ska vi säga så kattskiten som är inlindad i något svart. Det är din skit va? Jag kan nu inte äta bajt över den här istället. Kattskiten. Hon är så bara spis. Varför äter du mitt skit? Varför äter du mitt kattskit? Varför? Nu ska vi testa... Ja. Vi ska testa kattpungkulan. Nej, henne ser man blodådrarna. Nej. Slog du upp? Ja. Slog jag upp? Det är ditt fel, du är så larn här. Nej, men nu tar jag biten här. Nu vill du verkligen köpa den här påsen, det är bra reklam. Nu ska vi testa stenen i alla fall. Här då. Hörru. Kan du rapa, jag kommer upp i spyr. Men i alla fall. Den var ganska god. Nu testar vi den sista. Ser faktiskt ganska fin ut, ser ut som en Pokémon. Ja, men det var god. Tär en annan nu. Det ser ut som en pungkula som man lagt hit massa sesamfrön. Nu ska jag god. Men så. Käften katt. I alla fall. Jag vet nu att ni kan köpa den här skiten. Gör inte helst. Eller jo, ni får göra vad ni vill. Men jag kom på att jag är allergisk mot nötter, så det kan inte vara så bra att jag åt det här. Jag måste dricka massa vatten och också sjukhus snart. Kevin, du har bilen redo där nere? Bra. Eller vi har ingen bil utav cykeln istället. Det tar bara typ en vecka. Jag vet inte hur långt det kommer ta cykeln till sjukhus, men då är det ingenting. Det här är god.